För nu har vi nämligen fått besök här i studion av Gunde som ska få prata lite grann om Vasaloppet och om vägen tillbaka ifrån Tvar. Men också naturligtvis om lite VM. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad härligt att hålla här. Ja. Du, VM. Det är ju helt galet. Alltså, det var ju rätt bra medalj. Det var rekord. Ja, men det var ju rekord. Ja. 9 stycken. Ja. Vad säger du om årets VM? Ja, det är ett fantastiskt VM. Med tanke på att vi hade ett sånt OS i Sochi så trodde man ju aldrig att det skulle kunna upprepas något liknande. Och sen gör man nära på samma sak en gång till. Och dessutom på hemmaplan. Det är ju helt fantastiskt. Men just dessutom på hemmaplan. Många säger ju att det är lättare ibland att kanske vinna på hemmaplan och sådär. Men vad säger du om det? Rent mentalt så är det ju många gånger svårare. Jag har ju aldrig ställts inför den där som Charlotte och Johan och de här ställdes inför nu. Att försvara sina medaljer från ett mästerskap innan. Inför hemmapubliken. Du kan ju som inte få mer tryck på dina axlar än du får på hemmaplan, så det vill jag påstå. Vad är du mest imponerad av, just vilken prestation? Ja, det är klart att det går inte att sticka under stol med att Johans prestation, att vara borta så länge och skadad och sen komma tillbaks och sen sätta alla på plats en gång till. Mm. Sen är det ju naturligtvis fascinerande att se Charlotte när hon får vinna sin drömdistans inför hemmapubliken på 10 km fritt. Ja, det är ju två såna riktiga högtids... Man får lite så här rysningar efterhand. Det är så otroligt häftigt. Ja. Vi har ju också Vasaloppet nu som det pågår för fullt under hela veckan. Stora finalen kan man ju säga att det är på söndag. Och de säger att de förväntar publikrekord. Det är rekordmånga första åkare och en av dem är Åsa. Och det här är hennes mål under hennes resa, hälsoresa. Hon har gått ner 20 kilo. När jag ser gamla bilder idag så känner jag att jag skulle ju ha gått ner i vikt för länge sedan. Och jag är gladare och mycket hälsosammare idag än jag var då, helt klart. Jag ville inte vara överviktig längre, så att jag tog steget och gick på ett program och började viktminskningen. Det var tungt innan jag gått ner de här 20 kilorna. Och man känner sig liksom onyttig hela tiden. Jag har ju tyckt om att träna, men det är ju länge sedan. Då var jag yngre så där. Och sen har man haft andra intressen och sånt. Så att det har jag väl egentligen saknat. Det är bara att det har inte funnits tid och intresset försvann helt enkelt. Det tog mig ungefär 3 månader för att gå ner mina 20 kilo. Och det gäller inte bara att banta, utan man måste ha träning och vardagsmotionen. Och det har jag lärt mig idag. Man måste ut och röra sig varje dag. Innan då tränade jag för att det var roligt och få hålla och för att man hittade sina träningsformer. Men nu är mitt största mål Vasaloppet i mars som jag ska åka för första gången. Men på Gotland har vi ju inte så himla mycket snö, så att förra året så åkte jag en helg. Så jag hoppas att det kommer snö i år. Men annars blir det mycket rullskidor. Min familj stöttar mig jättemycket. Det är nästan så att de säger, ska du inte ut och åka rullskidor idag? Så att de ser till att hålla mig igång. Jag är jätteglad att jag verkligen gjorde det, tog steget och nu ska jag hålla resten av livet också. Ja, Åsa åker alltså på söndag. Vad skulle du ge för tips till henne? Ja, det är många gånger så kan det ju vara sån här riktiga dåliga dagar med nästan drivis in från havet där, och jag förstår ju att det blir svårt med att åka rullskidor vissa dagar. Men jag skulle vilja tipsa om att leta på en kompis som har ungefär samma situation som ringer de där morgnarna. Ska vi inte åka ut ändå idag? Liksom? Och sen att man har någon att kunna konversera med när man åker så inte man kör för hårt. Ja, men framförallt på träningen. Ja, när man har någon som är ungefär i samma kaliber som en själv. Jag brukar säga att man ska åka i den fart så du orkar konversera med den mitt emot. Då åker du tillräckligt långsamt för att hon orkar åka lite längre. Men då kanske det är ett bra tips också när inför Vasaloppet på söndag att hon hittar någon som hon åker ungefär jämsides med. Ja, det är dels det. Och sen att man startar i en startgrupp där man hör hemma bland likasinnade. Ungefär de som åker lika fort. För det är mentalt väldigt, väldigt jobbigt om man startar för långt fram och sen blir omåkt av hundratals på slutet och kanske till och med tusentals.
att kunna fortsätta då mobilisera kraft. Så det är lättare om du står bland sådana som är ungefär som du själv. Jag vet, jag åkte för 2 år sedan då det är klassiska, och då tyckte jag var perfekt med de här med orangea västerna, för de är ju veteraner. De har ju åkt liksom 40 år. Ja. De kan man alltid få så här, tycker du att jag ska dricka sportdrycka? Nej, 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 ta kaffe. Ja. Så man får ju så här otroligt bra tips av dem längs vägen. Ja, de har provat många gånger. Ja, de har provat många gånger. Men du har själv åkt? Ja, fast inte så många gånger som de. Nej. Jag har nog åkt en 5-6 gånger kanske. Ja. Men jag har inte haft så bråttom alla gånger, utan jag har tagit det vissa gånger ganska lugnt. Men... Ja, då är det rätt härligt, eller hur? Ja, det blir en helt annan upplevelse mot om du ligger precis på rött hela tiden var du tål. Liksom. Utan du kan till och med som, ja, titta på de andra runt omkring och höra att du känner igen någon röst. Och så där. Nej, det blir en helt annan upplevelse. Mm. Och det är ju samma sak om du har tränat lite så inte du behöver plåga ur allt för att ta dig till Mora. Nej. Så är ju upplevelsen så mycket större än om du är helt färdig. Det finns ju olika utmaningar. Åsa hade sin utmaning. Sen har du också haft en utmaning när det gäller tvar. Ja, det har varit en annan utmaning. En helt annan division på något sätt. Ja. Är du frisk nu? Ja, det är jag. Men vet du att du är frisk? Inte svart på vitt. Jag hörde ju lite, jag hängde med lite på inslaget innan här. Och, nej, man vet väl inte riktigt. För det är också någon sjukdom som inte man har speciellt mycket forskning kring. Mm. Och som om jag du skulle beskriva tvar bara snabbt för de som inte vet. Ja, jag vet inte. För det är ju lite olika också hur det slår på olika personer. Men för min del så slog det sig på orken framför allt och sen på bröstet. Jag hade en massa slem i lungorna och så här som gjorde mig helt orkeslös. Men det som kanske var allra läskigast, det var ju att det satte sig på skallen. Och sådana destruktiva tankar som jag hade under den här perioden, det har jag aldrig varit i närheten av haft tidigare. På vilka tankar var det? Ja, man blir ju rädd sig själv om man liksom känner att ja, man törs inte gå ifrån mobiltelefon för man vet inte om man behöver ringa som liksom att nu är det liksom slut snart. Att se en trapp som ett problem som man tar i 3-4 steg ända i 2 våningar förut, den får du stanna och vila när du kommer halvvägs. Då det är klart att man känner att kroppen inte är som den ska. Mm. Och det är ju inte bara du som drabbades i familjen utan även Marie och Julia. Ja. Men har ni drabbats på olika sätt? Ja, symptomen var lite grann olika. Men det som har varit gemensamt det är ju det här att man är helt genomslag, så att säga. Att inte man har någon kraft kvar till annat. Och även de har ju haft de här dåliga tankarna som dyker upp i skallen. Men hur har det gått för Julia? För jag vet att hon startade Tjejvasan. Ja, hon var med i Tjejvasan i lördags och var 7 där. Så hon är väl på väg tillbaka men har ju tappat massor med träning naturligtvis. Men kan hon känna någon rädsla? Vi har ju drabbats båda 2 av det här. Och just det här när det gäller att komma igång med konditionen igen. Och eftersom om... Ska vi säga det också att om man har tvar och det sätter sig på hjärtmuskel och man anstränger sig för mycket så kan det ju gå illa. Och det är det man oftast är rädd för när det gäller tvaren. Hur har Julia hanterat det? För hon är ändå så aktiv. Ja, det har väl varit det som kanske var det största problemet för henne. Att komma tillbaka från det här stadiet när du är sjuk till så att när är jag helt frisk då? Och just det här som du nämnde med hjärtmuskeln och det här. Det var ju de orienterarna som många dog av tvar, sades det. Men... det visar sig väl, vissa forskning visar väl efteråt i alla fall att det var många som dog just av hjärtmuskelinflammation. Det var det som var den utlösande faktorn till dödsfallet. Men det som är mest kusligt är att man vet så lite om det och att man möts av en sån okunskap. Det är förvånande. Mm. Vad hände när du mötte sjukvården inom det här? Ja, det var allt den sämsta kommentaren som ligger absolut i toppen av den läkarkår jag har träffat. Jag har träffat många och många har gjort ett väldigt hårt jobb för att försöka hitta vad det var för fel på mig när jag inte kunde prestera. Men rekordet är en läkare som sa att du måste förstå, Gunda, att du är inte 20 år längre nu utan du kan inte göra milen på samma tid när du är 50 år som när du var 20. Men man inte bara nita honom då? Jo, han har varit i rummet så jag nog nita honom, men jag börjar gråta istället. För att är man läkare och har den... ska ha den kunskapen och inte förstod bättre än att jag hade haft mitt kropp som mitt verktyg hela mitt liv och inte kunde skilja på om jag var sjuk eller om jag hade tappat några procent för att jag blev äldre. Det var skrämmande. Mm. Så det finns ju av alla sorter i alla kategorier av yrkesmänniskor, det gör det. Men just den här okunskapen, jag vet att du har ju fått många mejl, jag får jättemycket mejl om det här. Det är så många som undrar, liksom, vad kan vi göra, vad händer? Vad tycker du att vi måste försöka göra? Vad är det läkarkåren ska ta tag i? Ja, jag vet inte vad jag ska ta för exempel, men när Borrelia upptäcktes och när det kom så var det ju inte heller någonting som fanns.
Men trots allt så blev man sjuk i Borrelia. Men nu är det ju på ett annat sätt än det var då. Men nu har Maria och jag försökt med ett gäng andra som har blivit drabbade skapa kvarfonden.se, och nu har vi till och med kommit så långt så att vi har skapat ett 90-konto för att kunna samla in pengar, för att det behövs ju så mycket mer forskning för att man ska kunna ta tag i det här problemet. För att behöva må så dåligt som vi har gjort som att pröva det här, det, ja, du vet ju det själv. Man vill ju inte sin värsta fiende ska behöva känna på det här. Nej, det är faktiskt rätt intressant. När de förstod att det var det jag hade så sa de så här, men om Gunde var trött, då förstod vi att du var trött. Ja. För att om en elitidrottsman kan bli så trött så förstod de ju att det kan slå ut. Men det är ju det som också är så, den här obeskrivliga känslan som ingen annan förstår, för det syns ju inte på dig. Hur länge hade du de här symptomen? Ja, det tog nog innan jag visste ungefär vad det var, så 7-8 månader eller någonting. Så i den där ovissheten upplevde jag som kanske allra värst ändå, att inte veta om hjärtat stannar när som helst eller om jag får leva en liten stund till. Det var hårt. Lite svårt att prata om det där faktiskt, men jag är jätteglad att du är här och pratar om det, och jag hoppas innerligt att läkarna tar tag i det här och att vi får in mer tvarfunden.se också. Där finns det, vet jag, att ni kan, man kan lite mer information kring det här. Tack snälla Gunde, vet du vad? Du ska få sitta kvar tänkte jag och käka lite grann med oss. Därför vi ska också ringa upp vår kompis Agneta som har gått i mål på halvvasan idag och höra hur hon upplevde denna härliga utmaning som hon antog sig idag. Dessutom kommer Vivica Gyberg hit och prata lite grann om de här gentesterna som vi har snackat om. Hon tror inte riktigt på det. Vi ska se vad hon har att säga om det. Och ni kan fortfarande chatta med Mona på vardagspuls.se, och Tony Irving, han lagar fantastiskt god mat.